No. Everything is on Facebook also. Matchmästarna, ni är klara med dem? Hej!
Han laddade inte på sin. Han laddade inte på sin. Kass.
ju så här, du hade ingen kontroll riktigt vid stående. Så du hörde att du var snabb. Ja, han är snabb där då. Han smälter in på den sätten. Det där hade han bara... Åh! Åh! Det kan inte ha kämpat. Det finns en form av kämpat. Vi mötte mycket bättre.